skulle jag egentligen testa det. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Bra. Sex. Sju. Åtta. Bra, Rickard. 9. Ja. 10. 25. 11. Bra. 12. 13. Bra, Rickard. 14. Bra Malin, kom igen nu. 15. 16. Bra, fortsätt att köra, Bra. Nej, vi byter. Det tar tid att byta också. Snyggt kämpat. Kom igen Malin. 17. Det är så jävla snyggt! Ja, kom igen. Lite mer tid på jerk där nu. 18. Sträck ut ordentligt, Rickard. Kom igen, du klarar det. 19. Bra. 20. Bra. Fortsätt, kom igen. Bra. 21. Bra, kom igen, Rickard. 4. Malin, vilken tjej! 22. Kom igen, Rickard. Kom igen, Malin. Bra. Snyggt. Han! Bra Rickard. Bra Malin. Bra, Malin. Bra.